Hej! Välkomna! Jag heter Tommy Fält och jag jobbar som digital tillgänglighetsexpert på företaget Usit. Jag tänkte prata med er några minuter idag om ett ämne som jag har nördat ner mig i senaste tiden, nämligen personalisering. Personalisering, det handlar om olika tekniker som användaren kan använda för att anpassa utseendet och beteendet på sitt gränssnitt efter sina egna behov. Och här kanske några av er hajar till redan på en gång och tänker, vad då personalisera? Jag trodde att vi skulle designa för alla så att, så att en design kan fungera för alla våra användare. Och här har ni inte fel. Och det är därför viktigt att börja med att poängtera att personalisering, det är absolut ingen ersättning för tillgänglig eller inkluderande design. Snarare så handlar det om ett viktigt komplement till tillgänglig design. För det är nämligen så att användare har olika behov och olika förutsättningar. Och någonting som en design som fungerar bra för några kan orsaka problem för andra. Så personalisering, som jag ser det, handlar inte om att införa något särskilt tillgänglighetsläge som gör att vi slipper bygga hela sajten tillgänglig för alla. Utan det handlar egentligen om att ge kontrollen över upplevelsen till användaren. Alltså släppa på den här lilla kontrollen som vi som designers och utvecklare själva vill ha för exakt hur gränssnittet ska se ut och bete sig. Och ge den här kontrollen till användaren och låta dem anpassa den efter sina egna behov. Så personalisering är en del av inkluderande design. Det ersätter inte på något sätt tillgänglig inkluderande design. Så idag så tänkte jag därför prata om 3 områden där ni kan möjliggöra för användare att personalisera gränssnittet och hur det kan se ut och vilka tekniker ni kan använda för att uppnå detta. Tips nummer 1, det handlar om skalbar text. Och det här är kanske den tekniken som har använts allra mest och som har funnits etablerat väldigt länge. Det handlar ju om att låta användaren ändra storleken på texten i gränssnittet i operativsystemet eller i webbläsaren och sen få den inställningen att slå igenom på alla webbplatser så att texten blir lättare att läsa. För vi vet att olika användare har olika preferenser kring storlek på text och utseende på text för att den ska bli så lätt att läsa som möjligt för just dem. Och här finns det inbyggda inställningar för att ändra teckenstorleken i alla våra webbläsare. Så det här exemplet är från Google Chrome, men det finns också liknande i Firefox och Edge och alla de webbläsare som vi använder. Så ett bra tips att testa det är att börja med att gå in i inställningarna och ändra teckenstorleken från medium som är standard till mycket stor och sen se vad som händer med webbplatserna. Här kommer ni märka att en del webbplatser så slår det här igenom och andra slår det här inte igenom alls. Om vi tittar till exempel som ett exempel på den här Meetupens fantastiska lilla hemsida t12t.se så ser ni att den ser ut så här med grundinställningen. Och här är texten ganska stor och läsbar redan från början. Men om du ändrar teckenstorleken till mycket stor så ändras också utseendet på hela sajten. Så ni ser att texten har skalats om tydligt och har blivit tydligt mycket större. Och det gäller både rubrikerna, länkarna där uppe och huvudtexten. Och hur det här funkar är egentligen väldigt enkelt och det är ingen ny teknik utan det här har funnits väldigt länge. Men det handlar om att man ska använda relativa värden istället för sådana här fasta pixelvärden när man skriver in teckenstorlekarna i CSS-koden. Så istället för att sätta en fast grundstorlek på body, alltså för hela dokumentet, på 16 pixlar så kan man sätta den som 100%. För då kommer den anpassa sig när användaren ändrar den här grundstorleken från 100% till 150% till exempel. Och när man sedan definierar alla teckenstorlekar på andra textelement i gränssnittet och i sin design, så till exempel sina paragrafer, alltså sin vanliga text eller sina huvudrubriker, så istället för att definiera dem med fasta pixelvärden så definierar man dem med något som kallas för rem-värden. Och då är det egentligen att de refererar tillbaka till grundstorleken på dokumentet. Så 1 rem är det här lika med 100%. Så det här gör då att all text kommer att skala om
på ett korrekt sätt och ett snyggt sätt när användaren har ändrat sin stora textstorlek. Men i min erfarenhet när det gäller skalbar text och få att gå över från att jobba med pixelvärden till skalbar text, så är de här små ändringarna, det är egentligen bara början, och det är det lätta. För det svåra med skalbar text, det kommer senare. Det handlar framförallt om att ändra ett tankesätt. Så det handlar om att få designers och utvecklare att släppa den här pixelperfektionen som många kan ha. Där man som utvecklare och designer vill ha kontroll på exakt hur ditt gränssnitt eller din webbplats kommer se ut i olika skärmstorlekar och med olika devices, olika enheter som användare kan använda den. För att när du gör det möjligt att skala om texten, då kan du som designer inte vara helt säker på exakt hur texten kommer att se ut för den faktiska användaren. Så det kan kännas lite jobbigt i magen, men det är också nödvändigt att släppa på den här lilla kontrollen till användaren. Och det handlar om att man istället ska börja tänka flexibelt. Så du måste sluta använda till exempel fasta höjder och bredder i designen. För det gör att om du inte vet hur stor texten kommer vara, då kan du heller inte sätta en fast höjd. För att om användaren har skalat upp texten så kanske den inte kommer få plats på din fasta höjd. Och då kommer den kapas och inte gå att läsa. Så istället så måste allting vara mycket mer responsivt och klara den här omskalningen. Om du ska veta om den här texten inte får plats på samma rad, hur ska den då hoppa runt och få plats så att det fungerar för användaren? Och det finns, när man tittar runt så ser man många hemsidor som använder den här tekniken på ett bra sätt, men man kan också se en del exempel på när det inte fungerar så himla bra, när man kanske inte riktigt har kommit ihåg det här i alla lägen. Och ett sånt litet exempel är från 1177 som är en sajt som i övrigt fungerar ganska bra med responsiv text. Men just det här menyn där uppe och det första innehållet, det här fungerar inte alls bra med skalbar text. För att när texten får stå större plats, då ser ni att den här menyn hamnar ovanpå huvudrubriken. Och ni ser också att det här första området med information, den får informationen inte riktigt plats, utan den börjar breda ut sig över innehåll som kommer efter. Så det här handlar snarare om att man måste komma ihåg att testa alla sina sidor och all sin design så att det faktiskt fungerar och så att det faktiskt skalar om och beter sig på ett förväntat sätt. Så för att lyckas med den här skalbara texten och stödja personalisering kring textstorlek, så gäller det att man skapar nya rutiner kring hur man tänker både med design och med utveckling kring textstorlek, och sen också komma ihåg att testa i praktiken för att se till att det faktiskt beter sig så som man vill att det ska bete sig. För tips nummer 2 så tänkte jag prata om något som heter minskad rörelse. Och inspirationen för det här, det kommer från en fantastisk bloggartikel som Hampus har skrivit, där han har dokumenterat en Twitter-tråd där användare med faktiska funktionsnedsättningar har svarat på frågan om vilka är de största tillgänglighetsproblemen som de upplever i vardagen på webben. Och någonting som slog mig när jag läste det var att väldigt många användare nämner animationer som ett stort problem. Så användare med ADHD till exempel tycker att det är svårt att koncentrera sig eller hitta innehåll om det är en väldigt stökig hemsida med många animationer i bakgrunden, även sådana som ska vara subtila. För det kan vara lätt bli distraherande och störande och i sig kan hindra någon att använda er tjänst eller webbplats. Men det som är intressant med animationer är att det finns nu möjligheter i våra nya de enheter, de operativsystemen som vi använder, som till exempel här iOS på en iPhone, men även på Android eller på Windows eller på Mac, så finns det numera systeminställningar för att göra det lättare för de personer som har svårt med just rörelse. Så det finns en inställning som heter minska rörelse eller ta bort animationer eller liknande som man kan aktivera, och då kommer operativsystemet sluta visa den här typen av animationer när det går från en sida till en annan. Men det som är intressant med just den här inställningen, det är att den här kan också du få låta slå igenom på webben. För att det finns tekniker i CSS där du kan lyssna efter den här systeminställningen. Så
Genom att lyssna efter den här systeminställningen med en CSS-rad som heter prefers reduced motion är lika med reduce, så kan du skriva regler för utseendet för just de användarna som har angett att de föredrar mindre animering. Så du kan till exempel säga att alla animeringar på hela sajten ska vara jättekorta, i det här fallet mindre än 1 millisekund, alltså ingen tid alls. Och sen kan du säga att alla animationer som upprepas, de ska bara upprepas en gång, så att du har inte de här auto-upprepande giffarna och liknande. Och du kan också säga att alla övergångar från olika utseenden också ska gå väldigt snabbt. Så med de här 3 enkla reglerna någonstans i din CSS-kod så har du gjort så att de här små mini-animeringarna som kan störa vissa användare inte längre finns. Men när det gäller den här minskade rörelsen så finns det också 2 saker som man behöver tänka på. Och det är att du kan ha animeringar som faktiskt måste visas för att användaren ska få rätt bild av hur webbplatsen fungerar just nu. Så ett exempel kan vara till exempel en laddningsanimering, en laddningssnurra. För att om den står still för en användare för att användaren har stängt av rörelsen, då kommer inte de få den informationen om att gränssnittet laddas. Så det kan också finnas ett värde i att ha vissa animeringar som undantas från den här globala regeln att stänga av allting. Och i det här kodexemplet så är det här koden not essential animation som då undantar alla ställen där du har satt den klassen, att det här är en essentiell animering som är jätteviktig för att användaren ska förstå. Och det andra, och det kanske ännu viktigare med just den här tekniken, det är att förstå att den här tekniken är enbart ett komplement. Så bara att använda reduced motion, det kan aldrig rädda en otillgänglig design om du har videos som autospelar eller har väldigt störande animeringar som orsakar problem för användaren. För att vi vet att alla användare som har de här behoven kommer inte känna till att den här inställningen finns. Och den här inställningen är heller inte tillräckligt för att uppfylla VCAG-kraven. Så att det måste hela tiden alltid finnas en möjlighet att stänga av animeringar. Eller ännu hellre ta bort dem från första början om ni vet att de stör väldigt många användare. Men genom att i alla fall minska på de här mikroanimeringarna så kan ni göra gränssnittet lite mer tillgängligt och tillåtande för användare som föredrar mindre animeringar. Och för mitt sista och tredje tips så tänkte jag prata om något som heter högkontrastläge som finns i vissa operativsystem. Och det här är en möjlighet för användare framförallt användare som är synsvaga eller som är synskadade och som har problem att läsa till exempel svart text mot vit bakgrund, att anpassa färgerna till ett sätt som gör det lättare att läsa och urskilja och kanske också mindre störande. Så i Windows så finns det en systeminställning för högkontrast som man kan slå av och på. Och när man slår på den här så byts alla färger ut i hela operativsystemet till färger i en färgpalett som användaren själv kan definiera. Så här är det ett förslag på en färdig färgpalett där vanlig text är gul, där länkar är blåa och där saker som är inaktiverade är gröna. Men användaren kan lika gärna klicka på de här färgerna och bestämma själv hur det ska se ut. Och man kan också bestämma vilken bakgrund man vill ha. Så genom det här läget så får man en möjlighet att få en helt ny look på både operativsystemet men också alla webbplatser. Och så det här slår igenom precis överallt och även på webben. Så om vi tittar återigen på den här lilla T12T-webbplatsen så ser vi att den har blivit helt annorlunda med en ny look. Så du kan se att texten har blivit gul, du kan se att länkarna har blivit blåa och du kan också se att en del bakgrundselement som bakgrundsfärg har tagits bort helt och hållet. Och det här, så som det fungerar så är det egentligen att operativsystemet skriver helt över färgpaletten som du har på din webbplats och byter ut dem mot de här färdigdefinierade färgerna. Och sen så matchar de alla semantiska element till de här systemfärgerna. Och vad betyder det då? Det betyder att länkar får en viss färg, knappar får en annan färg och vanlig text får en tredje färg. Och sen så tar det här läget tar också bort det som den uppfattar som distraherande objekt. Och det kan vara till exempel bakgrundsfärger,
skuggor med box shadow och dekorativa element tas bort helt och hållet för att de inte är nödvändiga för förståelsen då. Och det här betyder, i och med att den här baseras på vilka semantiska element som man använder, så betyder det att om man har byggt sin sajt rätt från första början så kommer det allra mesta fungera precis som det ska. För då kommer systemet veta vilken färg den ska sätta på dina knappar och länkar och texter i och med att du har använt rätt semantiska element från början. Men med det sagt så finns det också väldigt ofta ett behov att anpassa det här utseendet där det behövs. Så då finns det tekniker som man numera kan använda. Det här är ganska nya tekniker som bara funnits mindre än 2 år. Men det finns en CSS-fråga som heter Forced Colors, där man på samma sätt som det fungerade med minskad rörelse så kan man fråga systemet, har användaren satt på ett högkontrastläge? Och då kan du sätta egna stilregler och eget utseende just för det läget. Och här skulle mitt tips vara att läsa på lite kring vilka tekniker som finns och vilka typiska utmaningar som man kan lösa och också vilka de här färgvärdena är som man kan använda. Så jag skulle säga att använd etablerade färgvärden-tekniker och läs på hos Microsoft som har dokumenterat tydligt hur högkontrastläget fungerar i Windows och se vilka färgvärden du kan använda. Så här är till exempel på en anpassning som man kan göra. Det är i högkontrastläget på alla knappar och alla dina kort, om du använder kort, så kan man lägga på en tunn genomskinlig border. Alltså en kant runt omkring. Den här kanten kommer att synas i det här högkontrastläget och det kan göra det lite lättare att urskilja klickytorna på klickbara objekt. Så det kan vara ett exempel på en anpassning. Och när man jobbar med högkontrastläget så är det viktigt, i min erfarenhet, att testa din design och testa ditt designsystem eller dina komponenter och sedan lösa sådana små utmaningar på den nivån. För det kan vara små anpassningar som man behöver göra lite överallt. Ett exempel är till exempel knappar. Många användare kan uppfatta knappar som mycket lättare att se klickytorna om de faktiskt har en sån här kant som slår igenom. Och om du inte har en border på din knapp från början så kommer inte den få någon sån heller i högkontrastläge. Så där kan det vara ett bra sätt att använda den tekniken som jag visade nyss, där du sätter en sån genomskinlig kant runt omkring. Ett annat klassiskt exempel, det är såna här ikoner, för att det finns en risk att ikonerna inte kommer att få rätt färg. Så där skulle jag se över alla era, framförallt om du använder SVG-ikoner, och se till att de får en av de här systemfärgerna så att de faktiskt syns tydligt i högkontrastläget. En tredje utmaning kan vara till exempel sånt som där du använder färger eller liknande för att indikera ett dynamiskt värde. Så i det här fallet så har du en tabbnavigering där den ena tabben är vald och den andra tabben inte vald. I den vanliga designen så är det här markerad med en av profilfärgerna då, men den färgen försvinner i högkontrastläge, så här behöver du göra någonting annat för att den ska gå att upptäcka, och i det här fallet så har vi lagt till en lite tjockare vit kant i högkontrastläget så att det framgår även här. Och slutligen så är typiska sådana här, om man har byggt egna radioknappar så är det till exempel, eller kryssrutor, så är det ett objekt som man behöver titta lite extra på så att färgerna överensstämmer och att det är tydligt att se vilka olika lägen som de här kan ligga i, om de är ikryssade eller inte ikryssade, eller om de är disabled eller inte disabled, alltså nedtonade, så måste det också framgå i det här högkontrastläget. Och med det så tänkte jag sätta stopp. Det var min sista av mina 3 tips för personalisering. Jag tror som sagt, som jag sa i början, att personalisering kan vara en jättebra teknik att använda för att göra en redan tillgänglig webbplats ännu lite bättre och möjligt att anpassa för användarnas varierande behov och förmågor. Tack så jättemycket!